börja lite enklare i början. Det är så pang på direkt. Men kan vi inte prova att börja med basen till exempel? Så att sång och bas inleder och så kan flöjten och det här komma på senare. Vad händer här? Ja, men den är så fin, den där basslingan som man spelar i början. Det var fint om vi börjar där. Och sen så smög det sig på lite. Vi provar tycker jag. Det går inte att kombinera med det här, det gör det inte. Skulle man kunna sänka den tonart också? Vi kan, ja visst, G. Ja. G. Okej. Okay. Ja, då kan vi räkna in också då. Varsågod. Det är skönt när mitt Stockholm är grönt. Sakta gå hem genom stan. En kyss, sen går man sakta igen. Sakta en tur genom stan. Ja. Visst. Jag tycker det här är mycket roligare. Vad tycker du, Stur? Ja, vad tycker du? Ja. Nej, det är nog så. Du menar, det är så? Ja, det är nog bättre så. Så ni tycker jag ska göra om allt det här? Jag suttit en 2 dagar åtminstone och skriver arr. Lysande, Dompan! Jaha, ja, då skriver jag om då. Till imorgon då kanske. Ja, det blir bra. Det här kommer bli succé, mina damer och herrar.